Lotta. Mår du bra? Bra! Bättre? Inte slåss. Jag får inte vara fin. Var snäll. Jag håller på med ungefär. Chloe. Tokfria. Vad fin vår soffa är som inte har några dynor på sig. Vad ska vi göra idag då? Vi ska på gymnastik. Chloe ska, inte Chloe, Chloe har varit sjuk. Chloe är fortfarande sjuk. Nej, jo. Jag har feber. Ha? Feber. Du har feber, ja. Och hosta. Men vi busar lite, det kan vara lika bra. Slå er inte nu. Jag är tillbaka. Ska ni ha massage på Heli? Slå Heli. Nej. Jo, massage. Jag massage. Ah! Ah, vad hård massage du gör då? Men Chloe, Heli. Vill inte jag att du ska ta de här? Nej, Chloe ska ta det lugnt, Heli. Så vi går på toa, Heli, Chloe, då? En. Denna. Denna. Jag vill inte bajsa. Och så. Jobba. Jobba. Chloe. Ta den! Vill du tagga till då? För gympa? Jag sitter med en fön. Jag har ju filmat det här. Jag sitter på fön. Ja, puffen är uppe i huset. Ja. Du får ta med dig kameran upp sen till pappa. Får ni filma där uppe. Ja. Vi har köpt köksbord nu. Har vi? Ja, jag beställde ett idag. Ett Mario. Vad är det? Från Mio-möbler. Sätt det. Mio-bio. Mio-möbler. Men sen kanske så kommer du se, jag och Chloe kommer sitta här kanske och göra slime. Mm, kanske. Målar du också lite, Chloe? Vad fina flätor du har idag. Det är min stol, det är Heilis stol. Ja. Nej, det är min stol som mamma sitter på. Ja, jag sitter på Heilis stol. Jag sitter på mamma. Vad är det för färg du målar med då? Rosa. Eller är det röd? Det är rosa, ja. Det är röd penna du har att måla med. Här är också en röd penna. Ska jag öppna den för dig? Nej, jag har rosa. Vad fint du målar, Heli. Tack. Jag ser det jag på mig här. Länge. Jag är lilla Sofia. Gillar du Sofia? Ja, hon gillar dig med. Jag skrattar. Fia puttar mig så. Sofia har inte puttat dig. Jo, nu leker tjuplis. Jaha, skojar ni lite då? Ja. Lyssnade, jag är så. Alltså? Sofia är polis. Så, kompisar, nu ska vi pimpa. Jag ska gå och rida. Ja, hon målar på golvet. Och Chloe målar på golvet. Vad fint det blir. Hon tänkte måla en regnbåge då. Mm. Eller hur? Har du puffen där sen, Chloe, du kan mysa på? Snälla. Blir perfekt. Vi gjorde det i morse. Alltså? Alltså, god morgon. Ja, det har. Jag är inte rätt för mig att veta. Vet du vad? Vad har du gjort nu då? Jag har varit på gymna. Jag har varit på gymnastik. Bra. Fick ni lära er någonting då? Ja. Vadå? Flickis. Nej. Coolt. Och Chloe mår ju mycket bättre idag. Vill du säga hej, Chloe? Hon är på dåligt med. Vill du säga hej, Chloe? Nej, det måste man inte. Men du har ju ingen feber längre. Ingen feber. Och vi har börjat måla väggarna uppe i huset. Och Chloe, hon är världsmästare på att måla golv. Ja, hon har, Chloe har målat med tusch på golvet. Ge var med dig, Chloe. Alltså, vi har papper på golvet så hon får det. Det är billigt. Ja, vi ska visa sen. Vi ska käka lite lunch nu. Vi fixar. Och sen ska vi gå upp till huset igen. Ja, när mamma... När mamma kommer hem. För mamma ju rider på en häst. Ja. En häst. Bruce. Springsteen? Ja. Bruce Springsteen. Du vet inte vem det är, va? Jo. Bruce Springsteen. Springsteen vet jag vad det är.
Det är en häst som är i stallet. Ja. Som kallas för Springsteen. Springsteen. Springsteen vet man när man börjar bli gammal. Vem det är. Är du trött, Chloe? Oh. Hejdå! Hejdå! Ska vi ta lite pyttipanna och stekta ägg? Nej. Inte, vad vill du ha då? Glass. Choklad? Glass. Glass? Mm. Kan vi kolla om vi har, kan vi ta lite efterrätt? Jag har glass med. Först måste man ha mat i magen. Jag kan då. Ses snart. Hejdå! Oj, fick knapp. Den. Vad du fick du, Chloe? Glass. Du sa precis att Chloe var rätt så frisk, men nu har hon tagit tillbaka det. Men det är precis. Hon är jättefebrig. Vi fick feber igen. Mm. Vi kollar på Thomas och Elias. Hur går det för dig, Hailey? Äter du Tom och Jerry? Gick det bra på impan? Jag har ju ridit. Vad sa du, Chloe? Jag går på Sälen. Sälen? Skogen. Ja, vi har vagnen med oss. Spring till bilen, Chloe. Ja, du har svans, ja. Var det en snigel där? Spring nu, Chloe. Hej, älskling. Hej. Du är söt. Mammas lilla plutt. Hej, Chloe. Chloe. Kollar vi på hästar? Vi kollar på iPaden. Jag kan inte äta det. Bra om du har på dig den så du är varm om öronen. Tycker du tungan? Nödlösning, Hailey. Chloe är jätteledsen för jag tror hon sover nu. Vi kom precis hem från stallet. Nu är det dags att sova. Men vi ses imorgon igen.